så mycket förpackningar jag måste släppa på. Är det verkligen nödvändigt? Det ska jag ta reda på. Därför har jag tagit mig till Lunds universitet och ska träffa logistikforskaren Henrik Paulsen. Följ med. Hej Henrik. Hej. Henrik, du forskar inom ett område som heter förpackningslogistik. Det stämmer. Och jag har en fråga till dig som jag funderat på. Det är för att när jag är ute och handlar, kolla här så mycket. En massa kartonger och påsar och förpackningar. Är det verkligen nödvändigt runt all mat som vi köper? Alltså förpackningar har ju många viktiga funktioner. De ska ju skydda som vi vet. Men de ska ju också underlätta hantering. De ska se till att man får effektiva transporter och kunna staplas och så vidare. Så att det finns ju många olika funktioner. Men trots att de ska skydda och utveckla det för att göra det till stor del så finns det ganska mycket frukt och grönsaker som förstörs på vägen från en producent till en butik. Framförallt då i långa kedjor som där frukten kanske till produceras i andra länder eller på andra kontinenter. Det är ju väldigt synd med ett sånt svinn, både för såklart miljön och för ekonomin. Vad tror du att det beror på? Förpackningarna, eller den förpackade produkten, den utsätts för mycket yttre påverkan. Det kan vara stötar, vibrationer, luftfuktighet, förhöjd eller sänkt temperatur. Och allt det här påverkar ju förpackningen. Och ibland är de här kraven de är motstridiga. Om en förpackning ska skydda mot luftfuktighet kanske man vill ha hål i förpackningen för att det ska bli ventilation. Men å andra sidan så vill man ha skydd mot temperatur, vilket är svårt om det är hål i förpackningen. Alltså jag kan ju förstå det här med de motstridiga kraven, att ha en förpackning som ska hålla både temperaturen borta och in runt frukten eller grönsaken. Men hur kommer man kring detta då? Ja, hittills har det varit rätt så svårt att veta, för att man behöver veta exakt vad förpackningen utsätts för. Och för att ta reda på det så har vi börjat använda den här typen av sensorer då, som kan mäta exakt vad en förpackad produkt utsätts för i form av vilka stötar den får, vilka vibrationer, hur stor är luftfuktigheten och hur stor är temperaturen. Och när vi kombinerar det med en GPS så får vi svar på exakt var någonstans och vid vilken tidpunkt som förpackningen utsätts för olika yttre påverkan. Det är som att vara en liten fluga på vägen längs med resan. Ja, men med hjälp av den här informationen så har vi möjlighet att utveckla bättre anpassade förpackningar och kanske till och med ta bort om det finns onödiga förpackningar. Om vi tittar på det vi har här, så avokadon, den är ju en känslig frukt. Och det vet ju både du och jag som tycker om att äta avokados att ibland när vi öppnar dem så är de dåliga. Den måste ju få en hel del påfrestningar under resans gång. Kan du inte berätta lite grann kring vad det är för någonting som en avokado råkar ut för innan den hamnar i butik? Jag kan visa dig hur en sådan transportkedja ser ut. Gärna. Ja, nej men så här ser du att den är ett typiskt ställe där den produceras och förpackas. Och när den då ska förflyttas till packhuset så får den en hel del stötar redan här. Och när den sen kommer till packeriet så blir det ytterligare stötar och i packeriet sorteras frukten och förpackas. Och den förpackas i en mängd olika lådor som ni kan se här. Och sen så förflyttas den med truck. Den ställs i ett lager i väntan på att den ska transporteras med en kyltransport vidare till en hamn då. Och i hamnen som i detta fallet är i Kapstaden så utsätts den för väldigt höga temperaturer eftersom det är mycket solsken. Och när den sen lyfts på fartygen så uppstår en hel del stötar och ute på havet så är det ganska hög luftfuktighet. Så alla de här kraven på avokadon gör att det blir mycket yttre påverkan som förpackningssystemet måste hantera. Du, den där avokadon ser ju verkligen ut att ha fått en hel del påfrestningar. Hur kan sensorn vara till hjälp? Med de här sensorerna så har vi då kunnat mäta exakt hur och vad som förpackningen och den förpackade frukten har utsatts för under hela den här transporten.
Och då har vi bland annat kunnat se att vid lagerhållning så har den uppnått en väldigt hög temperatur. Henrik, har du några exempel på vad man kan göra för att förbättra transporten eller processen, förpackningen för avokadon? Och om vi tar det här exemplet med att det var alldeles för hög temperatur vid lagerhållning, så kanske det är så att man ska införa ett kylrum där istället, så att förpackningen slipper ha kravet på sig att hantera den temperaturen och kunna behålla ventilationsegenskaperna istället. Henrik, så du menar att den lilla manicken, den här sensorn, kan få fram så viktig data som kan göra datadrift för framtiden? Ja, nej, men för att vi som konsumenter ska kunna njuta av en krämig avokado så behövs det kunskap av den yttre påverkan som vi kan skaffa med de här sensorerna bland annat. Och utifrån den kunskapen så kan vi sen förhoppningsvis hantera alla krav och då förhoppningsvis även de motstridiga. Det är imponerande vilken resa den här har fått göra när man ser din film. Och vad vi konsumenter bara får ta för givet att den ska finnas i butiken tillgänglig. Henrik, du ska ha stort tack för att du hade tid att ta emot mig idag. Jag har lärt mig mycket.